Ola Nilsson, først og fremmest, velkommen til FC København. Der er nok mange af vores fans, som er nysgerrige efter at høre lidt om, hvem du er. Dels lidt som privatperson, men også lidt om din aktive karriere og selvfølgelig din trænergerning. Hvis du kan sætte et ord på, på det. Jeg er 47 år gammel. Har som aktiv spelare då, spelat i Helsingborg, IFK Göteborg, Sheffield Wednesday, Coventry. Och har varit tränare i och manager i Coventry, tränare i Gais och nu tränare i Malmö FF. Så att min fotbollskarriär som spelare var väldigt lång. Jag spelade A-lagsfotboll i 20 år. Så att jag hann med och vinna svensk mästerskap, UEFA Cup guld med IFK Göteborg, ett liga cup guld på Wembley med Sheffield Wednesday. Och självklart det bästa av allt, en VM-brons medalj från 1994. Som tränare så fick jag ta över och vara assisterande till Gordon Strachan i Coventry. Han blev sparkad efter jag hade varit tränare i 4 månader bara. Så att jag fick ta över och blev erbjuden jobbet efter 12 kamper som jag hade spelat. Och fick vara manager i en säsong. Sen var det tillbaka till Sverige och träna Gais. Ta upp dem från Superettan upp till Allsvenskan. Och som sagt, efter det så blev det MFF i 3,5 år. Där vi förra året vann svenska mästerskapet. Ja. Bor du så stadig i Malmö eller har du planer om att flytta till København? Eller hvordan ligger det? Jag bor i Malmö just nu. Men kommer att flytta över till Köpenhamn. Vill alltid bo nära där jag arbetar. Jag gillar inte sitta i bil för länge utan... Vill gärna vara nära till träningsplaner och matcherna. Mm. Och vad ser du mest fram till här vid din start här i FCK? Ja, jag är för det första väldigt glad och det känns som en stor ära för att få komma till FCK som är den största klubben i Skandinavien och har i år då varit, eller denna säsongen varit helt fantastiska i Superligan och sen gjort fantastiska resultat i Champions League. Så att Det kommer att bli tufft att ersätta Ståle, men jag hoppas att vi ska kunna fortsätta på den linjen som Ståle har arbetat fram och vi ska kunna vara med och vinna mästerskap och ta oss långt ut i Europa återigen. Hvordan ser du den största forskel på Malmö, FF och FC København och ja, svensk och dansk fotboll? Ja, om vi tittar på de två klubbarna så är Malmö ett väldigt ungt lag som jag har varit med och byggt fram under ett par år och det gör att de är väldigt unga, lite mindre rutinerade. Tittar man på spelarna i FCK så är det mer rutinerade spelare, har mer internationell erfarenhet och är bättre. Och tittar vi på klubbarna så är Malmö en av de största klubbarna i Sverige. Och FCK är definitivt den största klubben i Skandinavien tycker jag. Och vad ser du som din största utfordring vid att starta här i FC København? Ja, först och främst så blir det att i och med att det är tre backlinjespelare som försvarsspelare som försvinner så blir det att spela in en ny backlinje. Och sen jobba vidare med Ståles idéer och sen jobba in mina egna idéer, men det kommer vi att få ta gradvis fram under tiden som jag är här. Och hur gott känner du FCK? Hur länge har du liksom hållit ett extra öga med klubben? Jag tror att FCK är en klubb som de flesta håller ögonen på. Ett så har man varit riktigt, riktigt bra i Superligan under många år. Och då även nu sist nu har jag gjort riktigt bra resultat i Champions League, så det gör att jag tror att alla i Sverige och alla i Norge och säkert i Finland och andra ställen vet mycket väl vilka FCK är och så även jag. Så att jag har varit här
inne och tittat ett par gånger och följt dem genom TV. Och hvis vi skruer tiden lidt frem til forhåbentlig mange år, når du engang stopper herinde, alting har jo en ende på et tidspunkt, hvordan kunne du godt tænke dig, at dit eftermæle var herinde i klubben, og hvad håber du, at du har opnået, når du om lang tid forhåbentlig stopper herinde? Det er, at vi har vundet danske mesterskapen igen, og at vi har gjort väldigt bra resultat ute i Europa. Vi har fått spela en magnifik fotboll ute på plan där vi har både ett gott försvarsspel och ett väldigt gott anfallsspel. Som tränare, vad är din tränarfilosofi? Är du ligger du mycket vikt på det defensiva eller det offensiva, eller har du en specifik filosofi? Ja, en filosofi är det att man måste ha ett starkt försvar. För har man ett starkt försvar så kan man ha ett väldigt gott anfall. Man kan ha mycket stora variationer i anfallsspelet om man har ett gott försvar. Jag gillar också att man spelar bollen mycket på marken. Där man är väldigt snabb med passningar och med rörelse. Ta sig fram och skapa så många målchanser som möjligt. Och vilken formation svävar du till? 4-4-2. Okej, okay. Vi stopper her og siger tak og held og lykke. Tak så meget. Ja.